Ja, nu ska vi dra igång och dra, gå en vända här för att se. Släppa Lady för att se om vi kan få någon kontakt med någon tjäder eller någon orre. Hon är riktigt taggad, så det är ju lovande. Eller hur? Jaha. Jag kan göra det. Ja, jag är bara jobba på. Ja. Loss! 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 Bra! Härligt, Fredrik! Grattis! Riktigt härligt! Lady! Loss, vi kommer! Bra! Bra. Att efter en hel dag slitande med bara Otto skulle bli en dubblé, det kändes ju inte... Nej, det kändes långt bort. Det kändes långt bort, men skam den som ger sig. Ja, jag kan göra det. Ja, idag har Lady gjort ett kanonjobb alltså. Ja, verkligen. Det går värt varenda hjärta som finns, håller jag på att säga.